Hej, jag heter Staffan Götestam och jag har svarat för den konstnärliga uppbyggnaden av Funnys Äventyr, ett kulturhus för barn i Malmö. Det är en värld full av sagor med bland annat Petsen och Findus, Alfons Åberg, Halvdan Viking och så Moomin förstås. Moomintrollen har funnits i min sagovärld så länge jag kan minnas. Moomin är ju lite osäker, lite fundersam, undersökande, nyfiken och vänlig. Lite som vi alla kan vara. Tove Jansson har inte bara skapat det älskade Moomins universum. Hon var också skribent, illustratör, författare och inte minst bildkonstnär. Hennes underbara målningar innehåller både djup och dimensioner, färg och struktur som berör oss alla. Moomin är också ett starkt varumärke, älskad i många länder över hela världen. Och jag är också en av grundarna av Junibacken, ett annat kulturhus för barn som finns här i Stockholm. Vi har haft 2 Moominutställningar och den senaste blev så populär så att vårt lilla barnbarn kallade Junibacken ska vi gå till Moominbacken. Det säger en del om Moomins styrka och inflytande på alla barn. Det jag helst av allt vill med både Junibacken och Funnys Äventyr i Malmö är att barnen ska naturligtvis ha roligt, få leka, röra på sig, upptäcka. Men inte minst läsa. Läsning är ju så viktigt, att få sjunka in i en spännande berättelse, se karaktärerna, figurerna framför sig, leva deras liv, tänka deras tankar, vara med dem, leka med dem, upptäcka med dem. Det ger barnen en förmåga att läsa. Har vi inte läsning med oss i livet så tappar vi nyckeln till kunskap. Och nyckeln till kunskap är så viktig för att vi ska få en rättvis och bra plats i samhället. Varma hälsningar från Funnys Äventyr i Malmö.